10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 120. Vänster 4 plus halvlång 150. Det är en varning, vänster 1 plus i vägskäl 300. Vänster 4 minus halvlång, ny från något, 120. Vänster 4 minus halvlång, ny från något, 120. Ja. Vänster 4 plus 60. Krön 40. Vänster 5 plus 80. Ja. Höger 5, 150 rakt. Yep. Sen har vi vänster 4 minus 100. Vänster 5 över sprätt i höger 5 plus 60. Lyft till höger 3 minus över krön, lucka 40. Vänster 4 plus över krön 40. Till vänster 3 över krön. Till höger 3 minus trångsyn. Vänster 3 minus öppna över krön. Till höger 4 över krön 30. Nej, det är höger 4 plus 50. Den är höger 3 minus öppna över krön. Höger 2 plus. Höger 3 plus. Till vänster 5 över krön, nyper till 4. Ja. Så är höger 6 40. Så är höger 6 40. Varning, vänster 2 plus, nyper till halvlång 60. Ta det lugnt. Höger 4 minus 50. Höger 4 40. Sen är vänster 4 minus. Till höger 4 plus 40. Sen är höger 2 plus. Vänster 4 minus 40. Vänster 3 minus. Vänster 60. Vänster 3 minus 120 rakt. Wow. Öppen hårnål i vägskäl 150. Öppen hårnål höger här i vägskäl. Vi höger 3 plus 60. Ja, då har vi höger 5 minus till vänster 4 minus lång 80. Då har vi höger 6 50. Höger 6 här. Ja. Så har du höger 4 80. Sen har du höger 2 plus halvlång lucka. 60. Sen har du höger 6 60. Då har vi höger 660 här, så har vi vänster 4 minus 30 till vänster 5 30, kort höger 3 minus. Vänster 5 till kort höger 3 minus här. Bra. Till vänster 4 minus 80. Vänster 3 plus halvlång 40. Höger 5 över krön, nöjper till 3 minus. Höger 5 över krön, nöjper 3 minus i vägskäl. Har du vänster 4 över krön 80. Och vänster 6 över krön. Vänster 6 över krön till höger 6, 80. Ja. Så är vänster 2 plus halvlång 150 rakt. Höger 4 halvlång 180 rakt. Sen har vi öppen vänster 1 i vägskäl till vänster 4, 80. Öppen vänster 1 här i vägskäl. Vänster 4, 80, sen har vi höger 3 till vänster 6 över krön. Höger 3 här till vänster 6 över krön. Till höger 5 minus 40. Sen har vi höger 5 plus över krön 40. Höger 5 minus sten inom, sen är det vänster 3 plus. Vänster 3 plus här, sen är det vänster 5, 50. Krön 80, vänster 6 över krön 80. Varning höger 2, 50 till vänster 4, 40.
Höger 2 var sen vänster 4, 40. Sen vänster 3, varning sten innan han framme. Vänster 3, sten innan. Ja. Till höger 5. 30, sen är vänster 3 plus 40. Mål ner 80. Höger 4 minus till vänster 4, 60. Det är bra. Jag tror det i alla fall. Lite smågrejer bara, men... Jag blev nog lite där efter hans avvåkning. Ja.